det här har drivit med det jag berättar, men också erfarenheten gång efter gång i åratal ute på gator och torg, i möten med människor, i fängelset, i samtal, i flygstolar eller tåg eller var jag nu har varit någonstans resande, för att understryka det här. Att det finns så många människor i våra nordiska länder som funderar över, förstås, vad är livets mening? Och kyrkan har, tror jag, jag tycker jag har stöd också till exempel i den här boken som jag senast har läst. Göran Hägg, jag nämnde honom tror jag för 2 veckor sedan. Jag ska verkligen rekommendera att läsa en utmanande bok. Det är att läsa Göran Hägg, som då är ateist själv, enligt vad han säger. Och säger om Gud i Sverige. Den boken är värd att läsa över jul och fundera över. Han har en uppgörelse med en kyrka i den boken som han tycker försöker lyssna för mycket till vad som händer i samhället och kulturen. Bara den berättelse vi hörde förut och som Jesus historia är ju en utmaning. Men hela evangeliet är en utmaning. Jag menar, om Jesus verkligen är Guds son, född av jungfrun Maria, med Gud som far. Om Jesus dog men har uppstått igen och lever nu och sitter på faderns högra sida, så är det ju så att det budskapet är ju bara det, en utmaning för vem som helst i Sverige eller i västvärlden. Jag menar, om Gud finns så kan han väl inte vara så konkret att han skulle låta sig födas som en liten människopojke. Och är det verkligen så att han går runt och gör gott och befria människor som är under djävulens våld, som Petrus säger i Apostlagärningarna 10. Är det så att han ger nytt liv till människor? Att han uppväcker döda? Att han förvandlar 5 kornbröd och 2 fiskar till mat till tusentals? Och framförallt att de människor han möter, ger han nytt liv genom den budskap han har till dem? Ja, då är det ju så att vi följer inte någon vi som följer Jesus som anpassar sig till vad kulturen tycker kan vara okej med kristen tro. Och Göran Hägg har en våldsam, skulle jag säga, uppgörelse med trons folk i Sverige som för mycket lyssnar på det örat. Han säger, kyrkan måste stå för någonting. Kyrkan måste ju vara någonting som predikar evangeliet. Ja, och jag tror det. Och jag tror att det är så att vi lever i en så snabb avkristning i Västeuropa, i synnerhet i länder som Sverige och Danmark, som då är världsledande, att vi inte riktigt är medvetna om det, utan från en position för kanske 100 år sedan och 1000 år tillbaka, då kyrkan och trons folk och präster och så vidare, ledare, hade en given plattform. Då människor så enkelt bara liksom fanns där, och det ingick i vad man gjorde som svensk eller norrman eller finländare eller vad man nu heter för någonting. Att man liksom var där och lyssnade på vad kyrkan hade att säga. Så plötsligt så är det så att den rösten är väldigt, väldigt ointressant. Och Göran Hägg som ateist, han säger, har någonting att berätta så berätta det så att det hörs. Det är vad han säger. Så om du ska dra ihop allt det här och försöka säga liksom drivkraften framåt, så är den så här. Evangeliet måste få ord och det måste få handling. Man gör det tillsammans. Man sätter ord på evangeliet och handling på evangeliet tillsammans. Jesus sände ut, berättar Lukas i kapitel 9 och 10, sina lärjungar 2 och 2. Första apostlarna, sen de 72. Och de fick uppgift att gå ut och predika Guds rike. De fick uppgift att gå ut att besöka människor, besöka dem i deras hem. De fick uppgift att på gator och torg synliggöra vad Guds rike är. I missionsbefallningen, till exempel i Matteus 28, så säger han, gå ut, därför att jag har fått all makt i himlen. Gå ut och predika evangeliet. Sverige är inte längre ett kristet land, utan ett efterkristet land. Och kyrkan trängs tillbaka. Jag brukar berätta, att jag läste någonstans, att sociologer säger att 2035 så kommer de sista två
kristna personerna i Sverige att mötas till gemensam gudstjänst. Då träffas de en gång och sen är det slut på det. Sen träffas det kanske en och en då. Det är spännande tid att gå fram emot. Men det är lite deprimerande att sitta och känna att okej, varför går kyrkan tillbaka? Varför är det färre som kommer och firar gudstjänst då? Oavsett vilket samfund vi tillhör. Ett sätt är ju då att vi möts, går ihop, så blir vi flera. Och det kan ju vara bra. Men jag vet inte om det riktigt är svaret framöver, det viktigaste svaret. Det viktigaste svaret är det här. Hur ser, det här är en fråga jag har brottats med de senaste 20 åren. Det tänker jag på varje dag. Förstår ni hur konstig jag är? Hur ser kyrkan ut som överlever sekulariseringen och avkristningen och avkristendomiseringen av Västeuropa? Hur ser den ut? Det är min fråga. Och det är den vi ska besvara, för det är det som är våra värderingar och vår vision. Men en sak är, som är definitivt, och den är att det som Lukas, jag sökte efter Lukas namnet, berättar i Apostlagärningarna 2, det är definitivt där. Den heliga ande lever i deras gemenskap. Och det står att när de hade blivit kristna, de 3000 på pingstdagen, efter denna tordön, denna storm som går fram i Jerusalem, och människor står på gator och torg och talar levande språk, alltså hebreiska, egyptiska, vad det nu kan vara, och med språk som de inte kunde om naturen, så berättar de om vem Jesus är för människor. Och det är förstås tungotal då och uttydning av det, men det är också en kallelse till kyrkan att fundera över hur ser de olika kulturerna ut som växer fram just nu. Hur når vi in i dem att berätta evangeliet på deras språk? Och sen står det att konsekvensen av att människor blir kristna var att de döptes, de tog emot Jesus i sitt hjärta, de föddes på nytt. Och de börjar leva sitt kristna liv tillsammans. En av de stora sakerna i vår tid är det att postmodernismen på något sätt individualiserar kristenlivet, så att människor istället för att leva tillsammans börjar tänka, hur kan jag leva ensam? Och det tror jag är en av de saker som kommer att avgöra hur fort det här sker, eller om det byggs någonting annat. Jag tänker att förra året hade vi besök av ett kollektiv, om ni minns, från Bandhagen. Bagarmossen. Ja, det är nästan Bandhagen. Okay. Nej, Bagarmossen, Bagis. Som berättade om hur de lever tillsammans, alltså kristna kollektiv. En variant, jag tror det är otroligt viktigt att hitta sådana former. Men jag tror också att det är så att mötet de hade den första kyrkan, hur man möts i hemmen, hur man äter tillsammans, hur man ber tillsammans, hur man går ut på gator och torg tillsammans, alltså hur man prioriterar att mötas söndag och vardag, faktiskt den första kyrkan möttes varje dag i templet. Alltså den typen av överlåtelse är absolut livsnödvändig. Och det är ingenting som andra gör, utan någonting som jag måste göra. Det är det som kyrkan måste göra för att framtiden ska erövra. De möts tillsammans, de äter tillsammans, de firar nattvard tillsammans, de ber tillsammans, de tillber tillsammans. Och de går ut på gator och torg och delar med sig. De bjuder på mat, de ber för människor, de bjuder in dem till deras fester. De har ett vardagsliv tillsammans där man säger, vi följer Jesus, kom och gör du det också. Och grejen är att det vardagslivet, förpliktande, gjorde att människor som kom där, så var bra att ni möts, var bra det här att ni möts och äter och delar livet och sådär. Men det var också så att det inbjöd dem att ta ställning till samma evangelium som Jesus inbjöd sina lärjungar till, nämligen att leva självutgivande. Och det tror jag andra nyckeln. Att lära sig att leva så att jag begränsar mitt liv så att det finns utrymme för
tid att vara och betjäna andra människor, att möta mina vänner, att bygga någonting tillsammans med dem. Och det tror jag är en av nycklarna inför framtiden. Nu kommer vi fortsätta. Nästa söndag blir det om mission. Vi kommer att be varje vecka som vi brukar göra. Torsdag kväll hos Albert. Efter Lucia-firandet kommer Mikael att gå igenom nu lite grann om hur vi gärna instruerar människor att be för sjuka. Och han kommer att ropa ut det sen ett par och när det blir. Men den typen av undervisning kommer att ske. Men viktiga saker kommer att vara om tillbedjan. Om grundvärderingar. En sak som vi har pratat ganska mycket om sista månaden är: vilken roll har Bibeln i hur vi bygger församlingen på framtiden? Och svaret är förstås att det har allting att säga till oss. Det kommer vi ta upp en söndag och så vidare. Så att vi kommer gå igenom värderingar nu och berätta historien om vilka vi är. Men jag håller på att skriva en bok alltså sedan 10 år. Vilka beslut fattade vi idag för att kyrkan skulle byggas som klarar av avgränsningen? Och det är det vi kommer att berätta om nu några söndagar framöver. Om boken någonsin kommer ut, det vet jag inte. Men jag håller på att skriva den i mitt huvud. Men det är inte enkelt att skriva 100 år framåt under de här förutsättningarna. Men det är liksom det som är själva bakgrunden. Amen, ska vi be tillsammans. Tack Jesus för att vi får läsa det.